Föreläsning två kommer att handla om projektet och labbarna som handlar om simplexalgoritmen och branch and bound, eller på svenska förgrena och begränsa, som är ett sätt att lösa svåra problem genom att begränsa sökmängden som man gör. I det här fallet använder man simplexalgoritmen för att hitta heltalslösningar till heltalsprogrammeringsproblem. Det kommer att bli både, ni kommer att se både slides, PDF som jag kommenterar, och ritplatta och terminalfönster med exempel. Och jag ska säga redan nu att för att lösa projektet så kommer ni att få, alltså som en viss hjälp med att lösa projektet och labbarna, så kommer ni att få ett program som ni kan köra, som är min referensimplementation, och jämföra era program med mitt programs utdata. Det kan vara viss hjälp, men det är helt frivilligt att använda. Ni hittar det längst ner på labb 1, en länk till det programmet. Det finns till Linux och till macOS, tyvärr inte till Windows. Men då så kan man använda terminalfönster och logga in på skolans dator, Linux-datorer.